Välkomna till Örebro Akvariefisk. Vi tänkte göra en liten film nu. Vi har ju hoppat över en vecka. Så vi tyckte att det var dags. Stunderna kom in lite nya grejer. Så vi har en del att gå igenom. Dels har det kommit Black och Randa slöjstjärtar. De här stora. Det finns två stycken. En där va. Sen de här små kallas Black and White och Randa. De där små. Sen finns det lite andra mixade större slöjfartar. Och det här är Rancho, de här utan ryggfena. Sen har det kommit lite dekorationsstenar i olika färger. Rainbow, basalt, dolomit, granit. Det finns lite av varje. Sen kommer vi att kolla på lite firrar. Ja, det är en radar kom in. Svampfilter. Där olika. Waymakers. Och där är inga filter. Här finns det lejonhuvudcyklider. De är längst in där. Syns lite dåligt där, det är mycket växter på ytan. Dvärgkullfiskar. En Tanganyika-cyklid som heter Neolampilogus marunguensis. Det är en prinsessa-variant. De får blåa ögon och blåa fenstrålar så de blir jättefina de där. En vargtetra, Eritrinus eritrinus. Hungriga små saker. Purpurhuvudsbarbra kommer nya. De har inte börjat färga så mycket än, men det kommer. Traktbarb, diamant har kommit nya. Taniatus, Nigeria Red, palettvariant har kommit nya. Och Leopardanio. De här små uppe vid ytan, prickiga. Kolglödstetrar har kommit nya. Svärdbärare, tricolor. Channa Andrau heter de där två. Några små vita påfåglar. Ferdinandtetrar. Black Ghost. Där igår också Channa Obscura. De står nog allra längst bak. Den där är en fenhjäda. Det finns två olika fenjäder här. Det där är Delhesi och det här är Tegluesi. Sen finns det en sorts knivfisk här i. Den här. En udda variant. Det heter Statogenus Dudai. Den har jag aldrig haft förut. Lelupi. Neolampilogus elupi, en Tanganyika-cyklid kom in nya. Gyllodichromis dickfeldi, också en Tanganyika-cyklid. Vitfenade rosenteter kom in nya. Sen har det kommit Bosemani, regnbågsfisk. Sen har det kommit Dalmatinemolly och silvermollysar. Sen har det kommit två dats. Ligger en i hörnet här, en randy. Datnoides polota. Finns två stycken där i. De där blir ganska stora sen. Sen
har det kommit in några nya diskusar. De här heter White Leopard. De här som är mönstrade där, som är lite större. De där heter White Leopard och sen finns det Snakeskin i och Blue Diamond. Någon kobolt. Nya grodor har kommit in. Klogrodor. Sen går Corridoras Lecumelas i också. Och Cristella. Sen har det kommit in... Det är en snygg kantfisk. En Dumboer. Nya Sakura-räker. Och Raspåra Brigitare. Och Raspåra Kupataya på min nya. Jag kan köra lite räker här. Det är gröna räker. Eller Green Fire heter de. Sen till vänster där har vi lite Crystal-räker. Sen är det gula räker. Sen är det Blue Star Stripe. Sen är det svart Sakura och svart vitt krystall. Sen är det blåa rileräker. Där är några tigerräker och några Ancestrus Snow White. Så har det kommit in här ett lekpar med guldsamsekliver. Nu ser man om att där kommer han vid röret där längst bak. Jättefina, finns en stor hona och en stor hane. Så har det kommit in Kongotetra albino. Så har det kommit in små 204. Finns fyra små. Så har det kommit in en liten större L128. Ligger under. Sen ligger den där en stor 204 under filtret. Där. En 204 som är lite större. Sen ska vi se. Jag lägger en fin L012 i röret där. Ancestomus Fellbergi. Små redback-skalarer. Det kom in en ny sötvandringsmorän. Jag la upp ett klipp på den igår, för den största ligger i röret. Så finns det en mindre också. Torpedbarb. Gröna tigerbarber. Sen går det Apistogramma trifasciata där också. Svarta svärdbärare. Glasmalar. Elefantnosfisk. Ja just det, det kom in små borrelli här. Histogramma borrelli. Ja, de står i hörnet där inne. Fina. Mixade plat, jag kommer in i olika färger. Några bilbuksfiskar, marmor.
Så då kommer in lite guppy här. Nya Platinum Red Mosaic Big Ear. Och blåa tuxedo. De. Sen tänkte jag, alla de mascararerna som är här, de här stora. De säljer vi för 100 kronor stycke här, genom alla som är här. Sen kör vi lite, då så har det kommit in i en nanoakvarium. 20 liters och 30 liters. Det finns både vita och svarta aquaels. De är ju kompletta. Och nya helrössakvarium. Olika storlekar. 19, 28, 43, 63, 75 och 96 liter. Ska det komma in lite växter naturligtvis. Jättestora fina svärdplantor. Hygrofila. Cryptocoryne, spikblad, vattenpest. Vallisneria. Det här är en liten minivariant av vallisneria som inte blir så hög och jättesmala blad. Ja, och sen har det kommit in levande foder, vita mygg, blackworms, tubifex, posthornsnäckor om man vill ha till sina kulfiskar. Så om vi inte ses så får ni ha en riktigt trevlig helg. Tack och hej!